Och nu är det dags att här i lunchstudion presentera dagens första gäst, Siw Inger. Ja, det var vackert sjunget det här av Siw Inger. Varför heter melodin? Och välkommen hit, Siw Inger. Ja, tack. Svensson som du heter i efternamn. Den har blivit en stor framgång för dig, den här låten. Ja, den har blivit. Det var väldigt roligt. Jag låg faktiskt 10 veckor på Svensktoppen. Och som bäst 4:e plats. Mm. Kommer du ihåg, Siw Inger, när du hade din första hit i Sverige? Ja, det gjorde jag. När var det? Det var 71. Jag tog till och med sommaren 71. Kommer du ihåg den här Någon att älska och hålla i hand? Ja, den kommer jag ihåg. Någon, ja. Gick det. Någon att älska och hålla i hand. Ja, just det. Någon som alltid ror båten i land. Åh, vad vi kan. Men du, det har hänt mycket sen dess. Det har det gjort. Tiden har ju gått också. Berätta för oss. Du är egentligen inte bosatt i Sverige nu. Nej, jag har bosatt i Hamburg sen 4 år tillbaka. Och egentligen... Det här programmet är det första på 2 år, tror jag, i Sverige. Men det har blivit desto mer i Tyskland. Vi känner oss hedrade. Mm. Att du ville komma hit. Ja, det är klart att vi kommer. Det betyder alltså att du är hemma på en blixtvisit. Ja, det är jag. Som du kanske har hört så är jag bosatt i Tyskland. Mm.
Och har icke varit hemma på 2 år och upplevt den svenska sommaren. Den kan du inte vara utan. Nej, det är något som är underbart. Berätta lite grann för oss, om man jobbar som professionell sångerska i Tyskland, vad finns det för arbetstillfällen? Vad jobbar man? Folkparker finns inte. Nej, det finns inte. Men det finns fler arbetstillfällen än vad det finns i Sverige. Det gör det. Så att jag är väldigt glad att jag lämnade Sverige som jag gjorde. Fast jag ändå är väldigt ledsen för att jag gjorde det. Ja, men nu är nu fortfarande. Ja. Nej, det blir att man är på turnéer. Och då uppträder man i konserthallar eller i feriecentrum. Mm. Och det finns väldigt många tv-program, underhållningsprogram, radioprogram. Du jobbar mest med radio och tv kan man säga. Ja, det blir det. Och då sjunger du på tyska förstås. Ja. Ja, så det gör du ja. Ja. Nu undrar vi så mycket om du skulle kunna sjunga på tyska i svensk radio. Går det bra det? Ja, det blir svårt. Du kan försöka. Ja. Jo då. Då kommer alltså Sexy Eyes här på tyska med Siv Inger. Alltså, meine Damen und Herren, die schwedische Programme, es ordnet sich immer, präsentiert die Siv Inger. Yeah.